Jag flyttar aldrig. Lägg i backen försiktigt. Och du har problem med att vi kör här så får du ta och ringa handläggaren på kommunen. Det finns andra sätt att hjälpa dig med. Du, jag skiter fullständigt i Rune. Det är förbjudet att köra omkring här inne. Inte en meter till. Vad är det med dig egentligen, Ove? Jag vet vad det är. Du är rättshaverist. Jag har gjort lite efterforskningar på det nämligen. I kommunens arkiv. Och på internet. Och jag vet allt. Jag har läst alla dina tokiga inlägg. Dina brev till myndigheter. Jag vet allt om din fru och hennes olycka. Och du skyller på allt och alla för den. Men vet du, tänk om det bara var att du inte räckte till. Kom an med dig. Jag är anställd av ett privat vårdföretag. Det utför bara sånt som redan är beslutat. Du måste vara rädd om det där hjärtat, Ove.